mina kära läsare. Jag är hemma från Holland och jag har njutit jättebra i Holland för det var sol. Det hade jag inte förväntat mig, så ja, jag tog inte med solkräm, så ni ser. Jag är rätt så bränd och i huvudet med, så att som jag har tränat flera timmar. Så det syns. Ja, alltså jag har lyckats klippa det rätt så bra. Eller vad tycker ni? Som sagt har jag precis kommit hem från Lisibel nästan. Jag sov hos Karl i natt. Jag var hemma igår egentligen. Men det är, ja, typ ett par, tre timmar jag har varit i min lägenhet som max. Så jag kom hem från Decibel. Jag kan inte ana hur kul det var då. I had the time of my life. Både dit och hemresan på buss gick hur bra som helst. Jag tyckte det var jättekul. Och jag tog med filt till och med så jag sov rätt så gott. Så jag är inte så trött som jag annars skulle varit, som förra året jag åkte till Holland. Tack för att ni åker se hela min blogg den här gången. That's for life. Bye! I see a red door and I want it painted black. No colors anymore, I want them to turn black.